Anna på Bookshelf här. Idag ska jag göra min Spooktuber, TBR, To Be Watched, To Be Experienced, I don't know. Och jag har en liten lista på böcker och jag har en liten nedskriven lista på filmer, serier, andra grejer som jag väldigt gärna vill ta mig an i oktober. Jag kommer troligtvis inte hinna med majoriteten av dem, som vanligt med mina TBRs. Men jag ska visa dem i alla fall, because fun. Så låt oss köra igång! Först ut har vi tre seriealbum som jag skulle vilja prata om. De är väl mest troligast att jag hinner igenom. Och det är Love Hurts 2 av Kim W. Andersson, som jag såg på bokmässan och fick signerad. Jag har redan läst den här faktiskt, så en bok avbockad från min TBR. Jag läste ju del 1 i somras och tyckte att den var skitbra, jag gav den 5 poäng. Så här ser den ut i alla fall inuti, vad heter artstilen, tecknarstilen. Och det är ju typ så här noveller, skräcknoveller i en bok. Vad jag tycker om den får ni se i min wrap-up. Nästa seriealbum är ett seriealbum som jag har kollat på väldigt länge och som jag nyligen beställde. Och det är Harrow County av Cullen Bunn och Tyler Crook, jag vet inte. Jag började läsa den här igår kväll, kom liksom en, vad säger man, jag kom en, ett issue. Och alltså, tecknarstilen i den här är to die for. Den är så vacker och liksom typ ganska blodig, jag ska visa er. Ganska så här lite blodigt och grafiskt. Det gillar jag. Jag ser jättemycket fram emot att läsa den här, hittills tycker jag om den. Mitt sista seriealbum är Lock and Key, volym 4, Keys to the Kingdom. Jag läste volym 2 och 1 under förra årets Spooktuber. Och sen läste jag 3:an tidigare för typ en månad sedan. Och nu vill jag läsa 4:an. Jag hoppas verkligen att jag hinner det, men grejen är att jag vill typ inte läsa dem för att de, alla volymer är så dyra och jag har inte 5:an och 6:an än, så jag skjuter på det lite. Sedan har jag två noveller som var med i Novelix deckar 4, eller vad man ska säga. Alltså jag vet inte om de är så läskiga, men när man typ tittar bak på dem vad det står så verkar de lite läskiga. Så jag kanske plockar upp dem. Och det är Knackningar av Johan Theorin och Ett testamente från helvetet. Sen har jag också en novellsamling som jag har lånat många gånger. Många, många, många gånger. Och aldrig läst. Och det är Felgrav och andra berättelser av Kelly Link. Jag vet inte om det här är horror, men jag tror att de är i alla fall lite så här hustiga och halvscary och ja, jag är taggad och det har jag varit i många år men aldrig läst den, typiskt mig. Sedan har vi en bok som jag faktiskt skulle vilja läsa, kommer det hända? Probably not, för att den är så tjock. Och det är Färjan av Mats Strandberg. Alltså, jag gillar ju Mats Strandberg, eller jag vet inte, jag gillar i alla fall cirkel, eller Engelsfors-trilogin. Men, ja jag vet inte, jag är väldigt, den här verkar bra, aj. Ja, men den är typ 500 sidor, så vi får se. Men jag skulle vilja läsa den. Om det är typ en bok av de här som jag har som jag skulle vilja läsa så är det den här. Sedan har jag en riktig klassiker om man säger så i skräcksammanhang och det är Låt den rätte komma in av John Ivy Lindqvist. Jag vet inte, jag dras inte så mycket till plotten. Men den ska ju tydligen vara väldigt bra, så kanske. Sedan har vi The Graveyard Book av Neil Gaiman. Jag tror inte jag kommer läsa den här, men jag vill. Sedan plockade jag också upp Demonologi för nybörjare av Caroline L. Jensen. Jag har lånat den här från biblioteket 1 miljon gånger och jag vill så gärna läsa den, men det blir aldrig av. Jag vet inte om den räknas som skräck eller vad det är. Den ska vara lite som Hitchhiker's Guide to the Galaxy, så kanske inte den här månaden. Eller någon annan månad. Och sist av mina böcker har jag en bok som jag fick på bokmässan förra året, tror jag. Och det är Vinterfolket av Jennifer McMahon. Och alltså den här verkar så bra. Den här verkar så bra. Den låter ju vintrig, men tydligen ska den vara lite läskig om saker som typ så här försöker ta tillbaka de döda, tror jag. Det gillar jag. Så jag vill läsa den. Den här får mig att tänka lite på Stranger Things faktiskt. Nu när jag har sett den. Men ja, who knows. Sedan har vi en liten lista här som jag har skrivit för hand som den gamling är och den innehåller både böcker och filmer och serier. Så låt oss börja med filmerna jag skulle vilja hinna se. Kom gärna med förslag om ni har några bra filmer som jag kan se. Den första filmen som jag väldigt gärna skulle vilja se är The Conjuring 2. Jag gick aldrig såg den på bio i somras fast jag var så jävla taggad. Men det blev inte av. Jag vill väldigt gärna se den, men den har precis släppts på DVD och är typ jättedyr, så I will probably not buy it. Men jag skulle vilja se den.
Nästa film vi har är Scream. Jag har ju sett MTV's liksom reboot, alltså den serien nu som de har gjort av Scream. Och den är så bra. Jag ska se Halloween-avsnittet nu i oktober. Men jag vill se originalet. Jag vet väl redan vem mördaren är i filmen. Men jag vill se den i alla fall. Det var de enda filmerna jag skrivit upp. What a fucking loser. Men jag kommer säkert hitta något att plocka upp ändå. För att sen mot slutet av oktober brukar hela min familj bli lite så här skräcksugna. Så då brukar jag få leta runt lite. Så jag återkommer. I år har jag dock faktiskt verkligen lyckats hitta lite tv-serier som verkar lite läskiga. Så jag har skrivit upp några. Den första är Stranger Things, som jag pratade om i den här boken. Och jag har faktiskt sett Stranger Things. Jag såg färdigt sista avsnittet igår. Sedan har vi en serie som jag börjar kolla på idag faktiskt. Jag har sett 2 avsnitt av 8. Och det är... 8? No. Jag har sett 2 avsnitt i alla fall. Och det är Slash. Och det är Slasher. En serie som jag inte har hört någonting om. Men jag ska berätta vad jag tycker om den sen också. Sedan har jag också skrivit upp Salem, som verkar handla om häxor under 1600-talet. Verkar väldigt bra. Och sist men inte minst såg jag att Penny Dreadful hade kommit på Netflix. Och jag vill se Penny Dreadful hur länge som helst. Så jag hoppas att jag i alla fall hinner se första säsongen av den. Jag är sjukt taggad. Den är lite mer så kanske gotisk. Mer än skräck. Men jag vet inte, den är säkert jättebra. Sist men inte minst har jag faktiskt en podd. Och det är Creepypodden. Jag har lyssnat på 6 avsnitt kanske. Jag hamnade på ett avsnitt där som jag verkligen inte tyckte om. Och sen slutade jag lyssna. Men de första avsnitten jag lyssnade på var verkligen creepy. Skulle inte rekommendera dem att lyssna på dem på kvällen. Om man vill kunna sova. Det var min mega långa TBR. To be watched. To be whatever. To be continued. Nej, jag skojar. Och det känns som att den här videon är all over the place. Klicka ens på knappen. Ja. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. I'm not sure. Jag känner mig väldigt ringrostig. I alla fall, tack så mycket för att ni kollade. Jag hoppas att ni har en ruskig oktober. Så ses vi. Hej!